det. Ja, men hur fan är det möjligt att det där jävla oljudet får bli i en låt alltså? Nej. Va? Nej. Fan, det var annat på GST. Ja, fy fan, det var grejer det. Ja, det var på riktigt om man säger det. Tar ju Angelica ut på A-Type, på Ikanhuset. Ja, riktigt jävla bra alltså. Nej, fan, det är fint gjort av Saga, vet du. Måste lära upp barnen lite vad musik är. Ja, precis. Årets pappa ut. Ja, precis. Ja, det är Tinder nu igen eller? Ja, fy fan. Tur att man går på A-kassa det. Jävla halvtidsjobb den skiten. Nej, men tänk det där. Thomas Ledin. Ja. Tommy Nilsson. Ja. Peter Lemark. Ja, fy fan. Ja, vilken jävla guldtrio, vet du. Jävla magej, för fan. Ja, fy fan. Tar vi nog mer än brons, ska vi se. Ja, tror det. Bättre än den här jävla skiten. Ja, och det låter så typiskt att säga nej, det här, men han Monica, är så nej, bra. Ja. Han är så lugn och trygg. Ja, och, men jag ser hur han hanterar situationer och hela grejen. Ja, ja, och det är ingenting mellan barnen. Nej. De kommer så bra överens, tycker jag, så tryggt där hemma. Ja, gud.